Hej guys och men åh gud vänta jag. Hej guys och varmt välkomna till en ny video. Vet ni vad, alltså idag är jag extra taggad för det är så att this bitch, alltså nej men vi, man bara vi ska fylla vlogga med min mamma. Alltså fattar ni, alltså Vanna jag är så taggad, det är helt sjukt. Min mamma är ju såklart inte taggad. Hon bara kan vi inte lämna kameran hemma? Man bara absolut inte. Jag ska skämma ut dig på internet. Jättekul. Så att Vanna har varit här med mig, alltså världens ängel, hon har hjälpt mig massor. Vi kommer se Mello som är ikväll. Nej men vi ska se Mello, sen ska vi ut och supa. Och vi har sagt att vi kör så här lite pizzabuffé till Mello. Så att jag kommer beställa massa pizzor. Och så bara liksom, ja men så här ställer man fram allting. Och så får man liksom plocka bäst fan man vill. Sen kommer Vanna, Vanna är italienare, så att vår italienare har gjort bruschetta till förrätt. Hon gjorde ju det på nyår, den var helt insane. Så jag bara, Vanna kan du snälla göra bruschetta igen? Och det kunde hon. Nej, alltså jätteaktuellt. Vi ska ju faktiskt till Golden Hits ikväll. Alltså jag har faktiskt aldrig varit där. Visst hade du varit där, Vanna? Mm. Alltså jag är jättetaggad. Det är kul. Ja men såhär, det är ju ett ställe för äldre liksom, typ såhär 30-35 plus, men jag menar såhär, Nicole är 30, jag är 28, min mamma är typ 100, så att såhär, vi kommer ju komma in. De kommer bara, shit ni är snart döda, kom in fort. Skynda. Nej men vi ska fortsätta fixa håret på Vanna här, jag ska väl röja undan lite, men vi syns snart igen. Amir! Ha? Vad gör du? Nej, jag måste göra rent. Hej guys, välkomna till en ny vlogg. Jag ska bara göra rent mig. Ja, jag vet inte om jag vill tvätta av mig här nu. Bastard! Vadå, jag gillar att sköta hygienen. Men det ser ganska äckligt ut. Får känna? Nej, skoja! Får känna? Men gud, Belle är, hon får inte se det. Det är ingenting Belle, det här är bara för vuxna. Vad sa du? Du får inte testa det dumma eller? Alltså vem är som mig? Alltså ser ni vad jag har gjort? Här går vi Alin. Amish Mello-tävling. Och sen har vi 7 stycken bidrag här. Och så ska alla få betygsätta dem i låt, sång, dans, kläder och show. Och sen när man slagit upp poängen så får man se vilka två skickar man till final enligt sina egna liksom, vad säger man, betyg. Och vilka två skickar man till andra chansen. Och sen här jätteviktigt, glöm ej att kvällens värld är verifierad på Instagram. För att det är faktiskt jätteviktigt. Och framförallt, Blackpink is the revolution. Bam! Guys, jag håller på att klippa naglarna nu för att de har blivit, frukt. Alltså, det där fattar inte jag. Jag som liksom, i alla fall inte såhär när jag inte har lösnaglar. Alltså såhär, jag vill inte ha långa naglar när jag har mina egna. Men de växer så fantastiskt bra, de är stenhårda. Alltså jag har verkligen såhär stabila naglar och jag hatar det. Och så alla som typ vill ha såhär naturligt långa, de har helt såhär sköra, växer sakta. Man bara, varför fick jag? Alltså såhär, jag vill inte ens ha det. Men så är det alltid, man vill ha det man inte har. Och det man har vill man inte ha, eller? Så är samma sak 2 gånger nu. Det man har vill man inte ha och det man inte har vill man ha, så. Ja. Alltså jag vet inte, vadå? Förlåt, nej, ett typiskt exempel är ju de med rakt hår vill ha lockigt hår, de med lockigt hår vill ha rakt hår. Det där tycker jag är så synd för att folk som så här dagligen, varje dag så här plattar ut sina lockar så här efter typ några år, alltså så här. Man ser att såhär, det är inte bara ett slitet hår utan du har man ser att du har plattat sönder det. Det, alltså, det är så jäkla onice. Kan alla ni med lockigt hår bara inse hur jävla vackert det är? Verkligen. Alltså fan, jag måste dammsuga sen, annars kommer folk trampa på mina naglar hela kvällen. Vad var det där? Alltså jag vet inte vad jag ska förvänta mig ikväll. Jag har aldrig varit på krogen med min mamma. Alltså, nej, alltså jag har ju knappt sett henne full. Mamma är en sån som typ såhär,
om till exempel så här julafton, nyårsafton. Mm. Hon har alltid tagit typ så här en, två sidor och då är det typ så här 4-5 år. Och sen är hon klar. Min mamma har aldrig varit så här, du vet, bli full. Det är liksom inte hennes grej. Sen såklart kommer jag supa sönder henne idag, självklart. Men just därför, jag vet inte vad jag ska förvänta mig. Tänk om hon blir så här jobbig och börjar typ jula på dansgolvet och göra bakåtvolter, du vet, helt jobbig. Nej, det kommer hon inte göra. Ja, nej, men det ska bli väldigt intressant. Jag kommer köra på tequila rose. Alltså det är en sån här mjölk, alkoholdryck. Hur länge har du letat efter den innan du hittade den? Så länge. Eller det var tequila rose? Ja, jo, men den hittade jag. Men sen har jag även letat efter Baja Päron som Alexis. Men tequila rose hittade jag inte heller. Alltså båda de två. Båda är sån här mjölkdrycker. Den ena smakar päronsplitt och den ena jordgubb. Det som är farligt, det är tequila rose. Alltså det är tequila. Men eftersom att det smakar ren så här jordgubbsmjölksaft typ, alltså så här, den kan man ju verkligen bara så här hälla i sig om någonting. Men hon smakar den så. Ja, gud, den är helt sjuk. Varför man inte gillar mjölk vanligtvis. Alltså jag får panik, det bara flyger naglar över att jag känner hela tiden. Men det är ju för att de är så stenhårda så att så fort de har knipsat av så bara pjo åker de iväg. Du kan inte fila ner dina naglar. Men grejen är att då måste jag göra det oftare. Jag är den här lata, du vet, som låter gå tills de är väldigt långt. Och ska man fila, du får ju sitta till typ så här Eiffeltornet, typ har börjat, vet du, rosta. Inte om du köper sån här nagelfil på nagelsalong. Det har jag hemma. Va? Nej, men jag köpte en sån... Sån här som snurrar, som man bara... Mm. Nej, utan alltså en sån nagelfil du har nu. Mm. Fast som du har... Den som de har på salongen är ju jättestarka. För då, det filar de när man lagt akryl eller gelé. Förstår du? Så att jag, och för att eftersom jag alltid har spetsiga naglar, men efter ett tag så blir de inte lika spetsiga längre. Så du spetsade? Ja, nej, men då köpte jag en sån nagelfil. Fan vad den är bra alltså. Det är verkligen så. 2-3 drag och så bara, okay. Vanna tipsar, och gud, hela bordet bara, Vanna tipsar, köp. Men vet du vad, då får jag så här, för jag måste ju luta för ner någonting. Så här vägrar jag så här som en normal människa. Men jag må, det, så här, det, alltså, det känns stabilare om man liksom... Lunda. Det är egentligen så, vet du hur många gånger när jag inte har haft lösnaglar och så har jag suttit så här och filat. Det blir ju snett. Ja. Så att när man sitter som du gör nu, då ser man ju mycket bättre liksom. Jag är ganska proffsig med det. Så, en av mina bästa minnen, det är när Amir glömmer bort att jag är i telefon. Han skulle parkoppla när det ringer. Han glömmer alltså, han bara, vänta, jag ska bara parkoppla. Han svarar på, om det är André eller Anton som jag kommer inte ihåg, svarar och har glömt på 2 sekunder att han ska parkoppla. Så där sitter jag och väntar på samtalet. Det läggs på efter typ en kvart och jag bara, Amir. Det är så jävla fel. Allas favorit italienare gör bruschetta, som hon har lärt oss att det heter. Alltså, ser ni vad gott? Jag försöker säga bruschetta. Vad bidrar du med? Jag bidrar med mitt sällskap. Ja, det är inte fyskan. Ja, just det. Det är Nicole med iPhone här igen nu. Men jag har ett fint svar. Ja, nu Nicole. Det var väldigt fint. Glöm inte koden. Jag ska... Är det? Jag bara, är det? Vad kul. Nicole, nu vill jag höra din lista här. För jag har inte fått höra din lista på varför du... Ja, du har missat. Men jag måste bara facetima den här Grek. Är det Alexi? Får vi säga hit honom? Hej och hemskt med... Och hej gosis. Visa snoppen. Vad är det du piper för? Ja, men det är för att du har ställt... Det är brandlarmet. Nej, men vad heter det? Den står på touch-grejen. Jaha. Nej, men den har ju varit på. Jaha, flyttar den uppåt. Ja, nej, men det där är kul. Och Bella saknar gamla tanten. Kolla på mig, gör ett ansikte. Jag har dock inte dragit bort puderresten än. Jag tar alltid ögonsmink på tagning på fingrarna och blöter ner och drar, då får man bort allt. Och Nicole håller på för fullt, hon är snart klar. Jag har ju ett ansikte. Nej, men du är inte klar, jag ser sitter och pillar. Men mina fransar på, då är man klar. Jag ska fixa mamma lite grann nu. Sen blir det pizzabuffé som bör anlända när som helst, hemleverans. Och så blir det Mello 3, så nice. Trigger warning. Att du ska äta pizza, oh my god. Hallå, säg hej då. Nej, jag ska... Helt oskämt. Oj, här var vi några som körde lite sista sekunden fix. Men jag känner att jag vill inget annat än att hugga in på det här.
Kan någon berätta hur Anton Hagman inte gick till final? Var det bara jag som såg hur vacker han var idag? Åh, nej. Fan, det är inte en sångtävling. Åh, oh, det kallas karma. Du slog ut Loreen för något år sedan, va? Fuck you. Så här ser det ut för mig just nu. Och om jag har gissat rätt eller om jag tycker rätt. Till final, bidrag 7 och 2. Och andra chansen som ni ser, bidrag 3 och 5. Nu har de precis skickat vidare 5 till nästa omröstning. Och vad blir det? Tvåan gick inte vidare, så att... Sjuan är vidare, så den har jag chans på att ta. Trean är vidare, femman är vidare. Jag ville bara visa hur min lapp ser ut. Kan ni veta vad det kallas? Karma, han såg ut Loreen på något år som vatten. Mamma, ska ju fylla vlogga idag. Ska hon för första gången framför... Det är ju du som brukar göra. Ja, men nu får du göra det. Mamma, takeover. Vadå, blir aldrig full? Jag vet inte vad jag gör. Oj då. Okej, hallå, vem vann då? Vad sa du? Mamma, Alexi vann. För han betalar. För vi har sugiga iPhone, så ingen har fucking Rolex. Hallå, har ingen fucking iPhone-telefon. Ja, men vill du veta vad, Nicole? Du vill ha en demokrati och så, se vad som händer med fucking Venezuela, okej? Okej. Jag såg en video, jag har Samsung. Oh, jag älskar dig! Oh, jag älskar dig! Ja, men Nicole, av en järn. Nicole, älskling, Nicole. Väl alltid och snacka dig. Yes. Slay come true. Slay jag som vinnare come true. Hallå, min lillebror. Vänta. Nej. Hallå, min lillebror är på väg. Det är sant. Vem är det? Mamma kommer med här. Vilken lillebror? Safir kommer med här. Gud, jag bara får mitt saliv. Flyga bara halva på alla fall. Tack. Ni får inte hjälpa. Släppt av Vanna, Anton och André. Jag tror att de är kvar på backdoor. Safir är nog också kvar på backdoor. Amir och mamma. Mamma är legend. Hon slog på båda sina ben och gick hem. Amir, not so much. Du ska ditåt.
Du ska ditåt. Jag försöker guida taxichauffören. Personligen känner jag mig rätt mörsad. Men det är okej. För jag har tomteröda läppar, så det är alltid okej. Av någon anledning så glömde jag lämna kameran till Amir. Men med tanke på hur icke-kapabel han var till att ta sig hem själv, så känner jag att det var kanske bäst. Och nu sitter jag här. Och är på väg till Hässelby villastad. Och så ser man min dubbelhaka och allt. Det är inte alls trevligt. För er. Jag skiter ju i vilket. Jag är ju fullt medveten om att jag har gått upp lite vikt. Men det är inte ni. Så nu är jag på väg. Vi är i Sumpan. Vi ska till Hässelby villastad. För helvete, jag glömde ju. Det som Amir brukar göra. Guys, tack så mycket för att ni kollade idag. Hey guys! Nu är det så här att Amir och samtliga inblandade igår, vi varit lite påverkade, lite onyktra. Så Amir glömde sin vloggkamera. Och den är jag. Så nu är det jag som ska vlogga. Så nu ska vi åka, var ska vi åka? Vi ska till Söder, va? Vi ska till Söder. Vänta. Han ska fortsätta gadda sin hals hos Affe på Studio Bakfickan. Och jag ska väl typ försöka ta tag i mitt liv, bli av med min huvudvärk, förstå vad som hände igår. Och förmodligen lämna tillbaka den här kameran till sin ägare. Eller inte, för nu är jag en sån här aktuell ny influencer, eftersom jag har 397 följare på Instagram och en verifierad vän på Instagram. Kan vi bara ta ett moment och uppskatta mina rymdskor? Va? Jag kan spegla mig i de här. Han förstår sig inte på fashion, så han gnäller bara. Men han går också ut i såna där byxor. Jag har bestämt att eftersom jag numera då är en sprängaktuell, självutnämnd influencer, up and coming, så ska vi döpa den här videon till, eller vloggen, förlåt, man måste säga vlogg. Den här vloggen ska då heta En dag med Nicole. Jävla söderpundare. Så får man tydligen inte heller säga att man ska vara PK. Och jag får inte säga att han ser ut som en nazist. Kolla. Det gör han. Jo, nej, det är sant. På hans, han ska börja nytt jobb. Och då är han på en arbetsintervju med chefen. Och då, jag har alltid sagt det, du ser ut som en nazist. Det är okej, okay, jag är ditt alibi, because I'm not super Caucasian. Och då är han på den här arbetsintervjun. Och så säger chefen rakt upp och ner, så sätter sig. Och jag tycker ju det här är jättekul. Amir känner sig provocerad, men jag tycker det är jättekul. Känner också provocerad. Lägg av. Då sitter chefen rakt upp och ner och säger så här: jo, jag vill bara, allting verkar jättebra och vi liksom är väldigt nöjda med intryck vi har fått av dig. Men jag måste ta upp och vi är ett multikulturellt företag. Vi accepterar alla och vi har människor från alla bakgrunder på den här arbetsplatsen och vi vill inte ha några problem. Trots åsikt eller så. Japp. Var på nassen här. Han fattar ingenting.
så han typ jo, men jag vill bara säga en grej att min kvinna då, hon är chilenare och även min bonusdotter då. Och chefen typ flippar då 180 och bara, Ja, men då kommer det här funka skitbra. Och så fick han jobbet. Jag säger det, jag är ju hans alibi. Det är bra, er själv? Jag är en up and coming sprängaktuell influencer. Ja, eftersom jag har 300 följare på Instagram. Ja, men du är mer man. Men du har inte brukat någonting. Hej guys, jag är tillbaka nu. Alltså jag minns inte mycket från igår, men det jag minns är paniken när jag kom hem och bara, var i helvete är min kamera? Min morsa mästade Nicole som bekräftade att hon hade den, så att då kunde jag släppa av. Fan vilken fylla igår guys. Du tappade bort din mobil också. Din mamma hade ju ringt mig och bara, vet du vart de är i mobilen? Ja, hon ringde mig också. Jag bara, ja just. Den letade vi som, just det, min mobil var borta en stund igår när vi kom hem. Vart hade jag lagt den då? Den var säkert i bäcknaväskan tror jag. Säkert. Mamma frågade mig, hon bara Mir, har inte du en sån här spärr som alla andra när man liksom känner att så här, nej men nu kan jag nog inte dricka mer för att då kommer jag spy. Och vet jag bara, nej, jag tror inte att jag har det. Jag dricker ju, eller jag menar, jag är ju den som slutar dricka först när jag liksom har vänt ut och in på hela mig typ. Jättetöntigt. Det är fan synd ändå att man inte så här lärt sig dricka, jag är liksom 28 bast ändå. Då ska man kunna hantera alkohol, men jag kan, nej. Vi är hos mig nu och bakismyser, det är Kim, Nicole, Vanna, vi har köpt Chop Chop, så att vi har käkat lite asiatiskt dagen efter, tro mig, då är det carbs only. Och just nu håller Kim på att testa VR. Guys, alla har dragit hem nu, jag har redigerat lite, minglat i sängen, minglat i soffan, bara minglat. Jag mår fortfarande, eller fortfarande, det är roligt att jag mår sämre nu än vad jag gjort under dagen. Men någon sa att så här, men det är så att så här, oftast blir man sämre på kvällen och jag bara, då kände jag mig typ ännu sämre direkt för att jag bara så här triggade igång det direkt, ni vet. Men jag ska inte dra ner er i skiten så att jag ska må dåligt för mig själv här och vi syns imorgon. Bye!